Hej och välkommen till den läsning jag hade tänkt göra på Södermalms bokhandeln och för föreningen Arbetarskrivaren på poesidagen den 20 mars. Men det blev ju inställt som så mycket annat i de här tiderna, så att jag har helt enkelt spelat in den här så att du kan få ta del av den. Jag heter Irene Svensson Reisenen och jag har gett ut 3 diktsamlingar och 3 skrivhandböcker. Här kommer min dikt Arbetarna skriver. Arbetarna skriver historia varje timme. De bryter malm, moppar, matar, lappar, lagar, lär. När fick en arbetare Nobelpriset? Arbetarna skriver upp börsen med sina händer, fötter, ryggar. Sina trasiga äktenskap och förtjupna liv. Hur mycket kostar en arbetares aktie? Arbetarna skriver poesi med sina kroppar. Rytmen dunkar i förkalkade hjärnor. Hjärtan vibrerar i borren, boden, blodet. Vad skriver en arbetarpoet? Arbetarna skriver historien, börsen, rimmar livet för sina barn, föräldrar, makar. Smeker din kind, håller min döende hand. Arbetarpoesi skrivs varje arbetad timme. I min första diktsamling från mina sinnen så har jag bland annat skrivit om nazisternas utrotningsläger. De kvinnor som levde som jag förvandlades under tredje riket till lägerhoror och skorstensrök. Inga minnesmärken, bara brännmärken, ingen vill minnas. Skam, skam, skam. Inte skam för kärlekens skull, endast för den stinkande röken, ondskans ansikte. Horans svarta triangel på bröstet, ett glasklart budskap till omvärlden. En kvinnas kärlek till en kvinna är inget värt. Ett budskap omöjligt att utplåna. Triangeln i min panna lyser brännmärkt svart. Ingen vill se bortom triangelns kantighet. Ingen vill veta vad jag kan och vill. Ingen vill se mig som den jag verkligen är. En kvinna med förmåga att ge och få kärlek. Kvinnorna i lägren våldtogs och fråntogs all sin stolthet. En förödmjukelse värre än fängslandet, än döden. Bakom osynliga stängsel lever jag mitt liv. I min andra diktsamling, Hora, dåre och martyr, som är självbiografisk, så skriver jag om något som de allra flesta kvinnor känner stor fasa för att utsättas för, en gruppvåldtäkt. Det året jag fyllde 21 berövades jag oskulden. En fest, en novemberkväll, 3 obekanta män och jag var inte längre jag. Hon som var jag dog på en säng mellan kväll och gryning. Mellan dem som höll fast och den som tog, så föddes hon som jag. Jag är just här, idag och imorgon. Stannar upp i nuet på trappan mot igår. Det börjar just där. Till bortom hit har inte jag, och knappast du. I min senaste diktsamling, Släck inte elden, så har jag hittat en arbetarhaiku. Jag tänkte avsluta med den. Arbetarhänder vilar välförtjänt.
minns ackordstressen. Det var allt för den här gången. Jag hoppas att vi ses i en annan video. Eller att vi ses där ute på Södermalms bokhandeln i Stockholm. Eller på någon annan plats för den delen. När det här viruset, coronaviruset, har gjort sitt. Vi kan återgå till det mer normala livet igen. Tack för att du tittade. Hej då!